Ni som är här, hjärtligt välkomna. Även om dagen nu är sen och vi har hållit på här i 2 dagar så är jag övertygad om att det som nu kommer levereras på scenen kommer att vara så spännande så ni absolut inte kommer att dippa. För sen har vi ju ytterligare ett avslutande seminarium kvar i den stora hallen. Ja, och utmaningar har vi många allihopa på olika håll. Och utmaningar när det gäller just att nå medborgarna i en digitaliserad värld som ju är tematiken på de här 2 dagarna så kommer vi nu få exempel på hur man jobbar med detta. Och det är PostNord som också är en av parterna och utställarna här. Ja. Och de har gjort analyser om hur medborgarna vill motta och hur de vill läsa informationen. Och de ska berätta om de möjligheterna som vi nu har att kunna kommunicera i olika kanaler. Och som jag har berättat tidigare så är jag ju väldigt analog i mig själv. Jag har ju inga paddor ens en gång, jag har bara mina talarkort och sånt där. Men någonting som jag har använt mig av i flera år, det är faktiskt de här riktiga vykort. Känner ni till dem? Ja, hur många använder sig av dem? Jag tycker de är grymma. Och det är ju liksom en liten blandning av det här med digitaliserande världen och den fysiska världen. För den kommer ju som ett riktigt kort. Och det är så uppskattat när vänner och familj får de här hem. Men nu ska vi prata med någon som har varit med och tagit fram det där. Och också som har haft olika tjänster inom PostNord. Idag är du chef för Commercial Market Supports på PostNord. På den kommersiella marknaden ska vi säga. Men du kommer också exemplifiera hur du kan kommunicera både offentligt och kommersiellt. Så en varm applåd till Henrik Kilberg. Vilken fantastisk inledning. Alltså, man blir jätteglad. Jag är fortfarande glad efter igår när jag hörde på Björn Ling. Hur många var det som var där igår? Ja, underbart, eller hur? Men det har varit 2 jättebra dagar hittills. Nu kommer ni få höra lite från mig. Och en rapport som vi håller på att ta fram som är nästan klar som, där vi då har tittat på insikter om hur vill företag och myndigheter och offentlig verksamhet kommunicera med sina medborgare eller konsumenter. Och vi har också frågat konsumenter och medborgare hur de vill bli kommunicerade med. Och det här stämmer inte riktigt alltid överens. Men ni kommer få mycket intressant information och som snart kommer att finnas på vår hemsida i en rapport. I den här rapporten så har vi frågat 4000 konsumenter, medborgare i Norden, varav 1000 är i Sverige. Och vi har frågat 2500 företag och offentlig verksamhet i Norden, varav 1000 är i Sverige. Så att det är väldigt statistiskt säkrat underlag som ni kommer få rapporter om. Jag kommer göra det här i 5 punkter. Och det är de drivkrafter som vi ser som verkligen påverkar förändrat kundbeteende och hur man ska kommunicera för att få nöjda kunder. Först och främst kommer vi prata om digitaliseringen. Sen kommer vi prata om kundnöjdhet. Och där finns det ju lite ett motsatsförhållande. Sen kommer vi prata utifrån den här undersökningen då, vilka kanaler och vilka preferenser har kunder. Sen kommer jag prata lite om hur man då ska kommunicera med mottagaren, hur man ska känna vem mottagaren är, målgrupper lite. Och sen en lösning för att hantera, för det som avsändaren idag upplever som komplext, det är att kommunicera i alla dessa kanaler. Och då har vi på PostNord en tjänst, en plattform som vi kallar vår plattform för smartare kommunikation som då hjälper dig att kommunicera i alla de här olika kanalerna. Så det blir en fin avslutning. Men då kör vi. Digitaliseringen då, ja men det har vi ju pratat massor om här i 2 dagar. Men det man kan säga det är att allting går mycket fortare och att det förändras väldigt snabbt. Och det är också så att det har ju blivit en väldig konkurrens. För hela världen är ett konkurrensfält nu. Och allt är ju bara ett klick bort. Det är mycket, mycket lättare att jämföra tjänster. Så att kunderna blir också mindre lojala.
Så digitaliseringen har skapat nya kundbeteenden och har gjort det väldigt utmanande för oss med verksamheter att nå fram. Och jag brukar kalla det här den digitala paradoxen. Att när vi har digitaliserats mer så har kunderna blivit mindre nöjda. Dels för att det har blivit mycket mer transparent. Men så att du kan mycket lättare jämföra tjänster och du jämför med de bästa i hela världen. Men också att kunder känner sig lite distanserade. Att du nu kommunicerar genom ett digitalt filter. Tidigare kanske genom telefon och så. Du kände att du hade en mer personlig relation. Sen också sättet man har digitaliserat på. Man har ofta digitaliserat utifrån hur man kommunicerade i den fysiska världen. Och sen så tänkt av processeffektiviseringar. Förenklingar för oss internt, men inte tänkt på kunden. Och det här kommer jag prata vidare om. Ni kommer se några exempel på där vi har tänkt utifrån kunden istället. Men i den här rapporten, när vi frågar om skriftlig kommunikation, så ser vi att omställningen har skett. Det är nu 64% utav den skriftliga kommunikationen som då företag, offentlig verksamhet kommunicerar i, som är digital i Sverige. Och då frågade vi de här respondenterna, hur tror ni att det ser ut om 3 år? Kan jag få några gissningar? Hur tror ni det ser ut? Ja. Men bra, för att det vi ser det är att man tror fortfarande att vi kommer att behålla kanaler, de fysiska kanalerna, men kanske i mindre utsträckning. Så här ser det ut. Och då kan man också ifrågasätta det här. Kommer det vara så här eller kommer det vara som du säger? För att i Danmark har vi sett, där ligger man redan idag på 82% av kommunikationen digitalt. Och de har haft en väldigt kraftig digitalisering på grund av att all offentlig kommunikation var man tvungen att göra till deras digitala brevlåda. Så att där ligger de på 82 idag och räknar med att ligga uppåt 90 om 3 år. Det här är en intressant utveckling och vi ser också där hur politiska beslut kan få stor inverkan på digitaliseringen. För i Danmark så kom hela privata sektorn efter då när de förändrade digitalt. En annan förändring är hur, och det här, vi har gjort såna här undersökningar under flera år. Men en annan förändring är att vi har sett att konsumenten eller medborgaren har blivit mycket mer positivt inställd till digital kommunikation också. Tidigare så var man lite restriktiv i vad man tyckte, så vi har sett att här är många som är mycket positiva och ganska positiva. Ja då. Ja, om det är något åldersspann på mycket positivt. Ja, och jag kommer inte ihåg de siffrorna, men man kan säga så här att tidigare var det mycket, mycket tydligare att unga ville ha digitalt och äldre fysiskt. Det är en stor skillnad nu för att vi har blivit så pass digitala så att det är snarare preferens av olika kanaler vi ser. Jag vill ha den här typen av kommunikation i den kanalen och jag vill ha den här typen i den kanalen. Det här individualiseringen som är väldigt stark i samhället idag. Inte lika tydligt digitalt och fysiskt på äldre och yngre. Ja, digital kommunikation växer. Vi ser ju hur andelen kommunikation har vuxit lavinartat. De fysiska går ner men de digitala växer exponentiellt. Och vi har ju en utmaning idag att erbjuda våra kunder att de ska kunna kommunicera genom oss i alla kanaler där den skriftliga kommunikationen är stark. Så vi stödjer fler och fler kanaler hela tiden, men vad kommer vara nästa kanal? Och för avsändarna blir det här mer och mer komplext att hantera. Kundnöjdheten då. Jag var inne på det lite initialt. Vi pratade ju tidigare för några år sedan om kundservice. Och det har förändrats. Idag pratar man om kundupplevelse. Så kräsna har kunderna blivit så att man måste prata om en upplevelse för att de ska vara nöjda. Man måste göra något verkligt speciellt. Och SKI mäter kundnöjdhet
i alla branscher och offentlig verksamhet. Och det här är en sammanfattning i deras mätningar. Och ni ser att toppen är här någonstans 2010. Och det är egentligen smartphonens genombrott och du började kunna göra allt egentligen i en mobiltelefon. Och därifrån så har kundnöjdheten gått ner. För då ser man på de här nya, helt digitala bolagen som gör saker på ett helt nytt sätt och gör det väldigt användarvänligt, har utgått ifrån mobilen. Och det är de man jämför med. Och de gamla verksamheterna känner att har svårt att hänga med egentligen. Så det är en utmaning som vi har. Vad är det då som påverkar kundnöjdhet? Och här är det nästan ett till ett förhållande med image och varumärke. Och nu kommer jag från PostNord och vårt varumärke är som ni vet lite skadat. Och det här ser vi så tydligt i våra kundnöjdhetsmätningar. När vi frågar våra kunder om hur tycker ni om våra tekniska tjänster, vår prisvärdhet, våra kundkrav, så får vi väldigt bra betyg. Serviceleveransen lite sämre. Och det är här också kundservice eller kundupplevelsen blir så viktig. Och serviceleveransen är ju det som många måste jobba med idag för att bygga upp sin kundnöjdhet. Och sen så har vi vårt image och vårt varumärke. Och det här tar ju mycket, mycket längre tid att förändra image och varumärket. Och det får ju ha sån inverkan. Och bygger ju ganska mycket på att idag så är det sån hyperkonkurrens där ute. Och man väljer i mycket större utsträckning utifrån värderingar som de bolagen har som man vill vara kund hos. Och då kommer vi in på kundbeteenden och förändrade kundbeteenden som är så viktigt. Och ni känner igen det, tid är nya pengar. Digital tribes, det är jättesvårt att nå ut idag med masskommunikation. Utan folk lever som i filterbubblor. Vilken kanal ska man nå dem igenom? Man måste ha en hel mängd kanaler för att kunna nå ut till alla de målgrupper man vill nå. Nu, allt ska gå jättefort. Inom e-handeln nu som vi jobbar mycket med. Samma dagleveranser är krav vi från e-handelskunderna. För att det är så stor risk att man ändrar så man inte får sakerna direkt. Nej, det där tog för lång tid. Jag struntar i det. Informationsöverbelastning. Nå igenom i mediebruset. Och en jätteutmaning när vi bara kommunicerar mer och mer som jag visade tidigare. Hållbarhet, då är vi inne på det här varumärke image som blir ännu viktigare. Förtroende, som ju också med datasäkerhet och det har naggats lite i kanten med Facebook och deras skandaler. Men otroligt viktigt och också en varumärkesfråga egentligen. Och sen det som jag tycker är en positiv förändring, det är ju den här sanningen ägs inte av företag eller myndigheter längre utan i mycket högre utsträckning. Eller det har blivit en bättre balans i varje fall. För att det är ganska lätt att själv kunna publicera dig som konsument, medborgare. Och individualisering, jag pratar lite om det i kanalval, att alla har idag väldigt individuella preferenser vad det gäller kanaler. Men vi var inne och pratade lite om informationsöverbelastning och man kan ju prata om utbud av varor och tjänster och dra en parallell till det med kommunikation. Men ni har antagligen olika preferenser vad gäller kaffe. Jag antar att ni gillar olika typer. Men idag när man har ett sånt överutbud av tjänster så inträffar någonting sånt här att när det blir för stort antal valmöjligheter, då väljer man att inte välja alls. Och det finns en annan teori runt det här också som heter förlustaversion. När du är mycket räddare att göra fel än att inte göra någonting alls. Så att effekten blir att om det är för mycket valmöjligheter, då bestämmer du för att inte göra något val alls. Och tidigare inom ekonomin har man ju trott att ju större utbud det är, ju mer kommer man att sälja. Men det här ser man nu och det här gäller samma sak för information. För mycket information så väljer man att inte agera alls eller man blir apatisk. Och det tycker jag att man ska ta med sig och tänka på när man kommunicerar.
och titta på vilka tillfällen är det som det är relevant och då effekten, man verkligen kan få effekt av kommunikationen. Och det här är en dam som heter Nicola Millard som har tagit fram någonting hon kallar Customer Easy Score. Och det tycker jag är så bra, som syftar väldigt mycket till att, eller som egentligen, hon jobbar på British Telecom och är framtidsforskare och såg där att ju enklare man gör det, ju nöjdare kunder får man. Så att hon började mäta hur enkelt uppfattar kunderna att det här är att göra. Och utifrån det då så såg de att de fick mycket nöjdare kunder. Och de har ju en jättekundbas i British Telecom och en stor utmaning att hantera den. Nu går vi in på lite mer data här från de här undersökningarna vi har gjort. Och jag ska försöka att inte ha för mycket siffror utan snarare prata om resultaten. Men jag är ingenjör så att jag hamnar lätt i siffror. Men vi kan börja med en som är ganska så enkel. Och det är ju antalet kanaler och komplexiteten idag när man ser att de flesta avsändare. Och här i den här undersökningen så har jag inte valt att välja ut offentlig sektor eller offentlig verksamhet kontra företag för att det ser väldigt lika ut egentligen. Så att man har 5-7 kanaler att hantera av skriftlig kommunikation. Och det här är ju förstås en utmaning att göra det här på ett bra sätt. Men någonting som man har varit tvungen att göra. Jag jobbade tidigare på Tele2 och där ville vi inte ha e-post som en kanal. För den är väldigt dyr, det blir väldigt mycket fram och tillbaka och kundnöjdheten brukar inte vara så bra. Men sen så har alla våra konkurrenter började ha det. Och sen så då var vi tvungna att lägga till den här kanalen. Och så här har det skett. För att vara konkurrenskraftig idag och där service blir så viktigt så tvingas man lägga till kanaler efterhand för att ja, konkurrenterna gör det. Och man vill ha nöjda kunder. Det intressanta är hur ser då kommunikationen ut mellan de olika kanalerna av skriftlig kommunikation ska vi säga här. Det här är år 2006 och vi har satt ett index på 100 touchpoints. Och fördelningen mellan dem är ungefär 70% i print. En del e-mail, sms, webb och sen telefon och sen annat fysiskt. 2017 har den mängden minskat till 80% och då är det största andelen som har minskat i det fysiska. Men det är en del som har vuxit också och det är den mobila kommunikationen. Så man har nästan fördubblat andelen skriftlig kommunikation men det är väldigt mycket i den mobila. Och idag är det ju många som inte har anpassat kommunikationen till den mobila kanalen. Och här bygger man väldigt mycket kundlojalitet i den mobila kanalen med händelsestyrd kommunikation. Och här ser vi att det här är liksom den kanal där man har störst möjligheter att återta lite av relationen man har tappat med sina medborgare eller kunder genom just att hitta relevanta tidpunkter att kommunicera händelsestyrt med kunden. Om vi tittar sen då på kanalpreferenser och skillnaden mellan vad avsändarna säger att de helst vill skicka i för kanaler och vad de tycker ger bäst effekt kontra vad mottagarna vill ha. Då kan man säga att där man har samma överensstämmelse med de som man båda har som kanaler de föredrar så är det e-mail och det är den fysiska printade kanalen. Kanalen. En kanal som växer väldigt starkt nu och som mottagarna gillar väldigt mycket, det är digitala brevlådan. Men där ligger avsändarna väldigt mycket efter och avsändarna har inte den i så stor utsträckning som mottagarna vill ha. Så där finns det en potential i den kanalen. App och mina sidor är många avsändare då, offentliga verksamheter och företag som vill skicka till, men som inte upplevs så positiva utav mottagarna. Man vill inte ladda ner en till app på sin telefon. Det måste vara relevant och någonting man går in i ofta för att jag ska liksom känna något värde av att ha den där appen. Och man gillar inte det här att man själv ska göra en aktiv handling att gå och hämta information, utan man vill få det pushat till sig. Så där har vi. Och SMS är en kanal som man upplever som bra om det är någonting som är i tid väldigt viktigt och snabbt.
Sociala medier upplever man inte som en kanal, den upplever man som man vill ha information ifrån sådana man har en relation med. Sådana företag man har, och myndigheter man har en relation med. Nu ska ni få gissa här då, vilka syften som ni tror att den här kanalen är mest lämpad för. Ska få dem att känna sig uppskattade, innehåller mycket information, är känslig privat. Får jag någon gissning på en kanal? Brev, ja, fysiska brevlådan har vi där. Här nästa. Ska finnas tillgänglig var den befinner dig. Ska tas vidare. Ska kommuniceras snabbt. Kommuniceras snabbt. Men den, så den har lite sms, men det är framförallt e-post. Och e-post är en kanal där vi har sett en otrolig förändring senaste året. Att mottagare är mycket mer positiva till. Och jag tror att det har att göra med att spamfiltren har blivit bättre. Och det finns också sådana här klienter som organiserar dina e-post på ett bra sätt. Så, och sen så smartphonen, att du alltid har dem med dig i mejlen, har gjort att den har vuxit i preferens. Och sen en sista är känslig privat. Påminner lite om fysiska brevlådan. Lite samma, men en annan. Får vi en gissning? Jag nämnde den tidigare. Digitala brevlådan, ja. Och där finns det som sagt potential. Det här var en annan förändring förra året. Och det är att förra året när vi gjorde den här undersökningen så var det över 50% som tittade främst sin digitala information i mobilen. Och det gör att det blir viktigt att mobilanpassa den. Det andra var att man i väldigt stor utsträckning läser det när man är på väg någonstans. Och det gör ju också att du kan inte ta emot samma typ och mängd av information som du gjorde när du designade informationen för en skärm på mobilen och när du är på väg någonstans. Att det gäller att anpassa kommunikationen utifrån kanalen. Här ska jag komma med förslag på sånt som ni kan använda för att bygga lojalitet och som just är händelsestyrt och som alltid upplevs som positivt nästan. Och ni kan säga om ni inte håller med om de här typerna av meddelanden som sånt som är bra. Påminnelse om tandläkarbesöket upplevs som positivt eller hur bygger en relation och är någonting som förenklar ditt liv. Parkeringsavgiften har gått ut. Försenat flyg. Du kan checka in nu. Larm i ditt hus. Larmet har gått. Elavbrott. En leverans på väg. Orderbekräftelse. Kvitto. Tack för din betalning. Och här kan ni säkert hitta er verksamhet saker som gör att ja, men vad ger värde för kunden om jag kommunicerar? Och det kommer också bygga er relation. Och för de här sakerna funkar sms bra som jag annars tycker att man ska vara lite försiktig med rent marknadsföringssyfte. Har vi sett. Känn din mottagare. Vi gör mycket geodemografiska, sociodemografiska analyser där vi kan på en kundlista eller välja ut målgrupper och där utifrån var de bor så kan vi också identifiera hur de ser ut, vad de har för beteenden och värderingar. Och vi har här delat upp Sveriges befolkning i 10 olika huvudgrupper. Och utifrån det då så förstår man de här grupperna bättre och kan sen kommunicera på ett mer relevant sätt till dem. Så inte bara vilken kanal de finns i men också då hur de, vad som intresserar dem. Och jag gjorde där ett litet exempel. Bjurholm i Västerbotten. Jag tror att det är Sveriges minsta kommun till antalet. Är det det? Antal invånare. Ja, oj, 5 minuter kvar. Ja, då får vi gå. I varje fall så ser de väldigt olika ut. Vi ska inte gå in på hur, men det gör att man ska kommunicera med dem på olika sätt. Jag tänkte nu gå vidare till då, hur ska du kommunicera? Jo, vi har ett exempel här från en kund som heter Kanal Digital som skickade ut fakturor till sina kunder och fick då blev det en kostnad för kunden och de såg bara, oj, det här är dyrt det här TV-abonnemanget. Jag ska inte
prenumerera på den här tjänsten längre. Och sa upp det. Vi började sen att kommunicera med målgrupper utifrån vad de tittade på i tv. Med vad som kommer i kanalen de följande veckorna eller månaderna. Och fick då en otroligt mycket större kundlojalitet. Ganska enkel koncept. Kanal Digital gick över och blev mer och mer digital. Började kommunicera mer med sina kunder digitalt. Och de tittade ju även på kanalen i mobilen. Så då skulle vi börja kommunicera med dem digitalt. Och gjorde det som en pdf, det här tunga dokumentet som en pdf. Man tar ofta upp det på mobilen. Funkade inte alls. Fick då ett stort antal kunder som lämnade i den digitala kanalen. Och då började vi att kommunicera det här responsivt. Där då informationen anpassas utifrån skärmen. Och har nu byggt större kundnöjdhet hos deras kunder och mindre kundtapp. Och det här gör vi då utifrån en plattform som vi kallar vår plattform för smartare kommunikation. Och i den så kan en avsändare skicka en fil till oss. Vi har sedan kanalerna hos oss. Vi anpassar budskapet utifrån den kanal det ska gå ut i. Och förenklar här vardagen för avsändarna på ett otroligt bra sätt. Vi kan också bygga logik i om de inte till exempel öppnar ett e-post, ja, då kan de få det fysiskt utan att det behöver gå tillbaka till er som avsändare och ni ska sedan hantera det här på något sätt. Så den här plattformen, och det här är ju vår transformation i PostNord, förflytta kunderna som har varit fysiska in i de digitala kanalerna och vi fortfarande har en del av affären. Och det där ser vi hur det bara växer hela tiden. Nu kommer jag till min slutsats, jag har mer rätt bra va? Ja. 3 minuter kvar. En sak är klart, det är vi alla medvetna om. Det är en snabbt föränderlig värld vi lever i. Relevansen är viktigare än mängden. Försök att hitta de tillfällen där ni kan vara relevanta och kommunicera med era kunder eller medborgarna. Anpassa budskapet efter kanalen. Så inte samma budskap i alla kanaler. Utan anpassa det till den kanal det ska gå ut i. Och enkelhet är lika med kundnöjdhet. Och det här är då rapporten som kommer inom någon vecka. Och den heter Nordic Channel Compass och kommer finnas på vår hemsida på PostNord. Och annars kan ni mejla mig så ska jag mejla ut den till er så fort den är klar. Ja, bra, tack så mycket. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Tackar. Du, när gjordes den här senaste undersökningen? Den gjordes i maj och vi publicerar den nu. Vi publicerar den nu och den finns att tillgå då på webben. Ja, om någon vecka. Om någon vecka. Mm. Men hur, du säger själv att det händer så otroligt mycket väldigt snabbt. Mm. Så hur ska man liksom hålla sig uppdaterad framöver? För nu är den här ändå snart ett halvår. Ja, precis. Så vad händer, hur håller man sig uppdaterad? Nej, men jag tycker att det här, vi ger ut en runt kanalerna på hösten och på våren en runt reklam som heter Nordic Advertising Compass som då talar om hur man ser på reklam. Och jag tycker att i dem får man lite samma budskap också. Jag tycker det räcker. Ja. För att ställa om är man inte heller så snabb i verksamheten. Kan man anmäla sig till att få den här undersökningen? Ja. Ja. Via något på hemsidan, det tror jag redan ska vara uppe att man kan anmäla sig där. Ja. Eller mejla mig.